Vi har tänkt oss nu från Pedersö Nätv att vi ska presentera denna månads konstevenemang härifrån studion, och det är några konstnärer som är inbjudna att ställa ut i Pedersö. Och om vi ser då så att i Urmo på biblioteket kommer Robert till Söderholm att ställa ut till månadens slut. Och här i depocenter, där har vi då finländsk konstgrafik. Och det är då utställningen börjar den 8 och slutar den 31 1. Och sen har vi Lilian Jylhäs fotografier utställda också från den 9 till 31 1 i bibliotekets utrymmen här i depocenter DME. Sen har vi också i Överesbiblioteket då en utställning kallad Liv på stenar, och det är Marjatta Nuorisevas grafik som finns där. Vem har jag nu också då? Bertel Söderholm, han är hemma från Karleby, och vi skulle gärna liksom lite prata kring hans måleri och höra liksom hans åsikter lite grann och på det sättet få lite bakgrund till den här utställningen. Ja. Jag kan ju säga det att jag lever nu som 11 år som pensionär i Nykarleby, och har som ett av mina hobbys det att jag har äntligen fått tid och tillfälle att ägna mig åt måleri som har länge legat där och grott hos mig. Men jag har inte haft tid under min aktiva tid som präst att riktigt ägna mig åt det, men nu har det då fått komma fram, och jag har varit med i konstringen i Nykarleby och ett 10-tal år nu deltagit i deras årsutställningar bland annat. Och nu var jag väldigt glad över inbjudan till Pedersöre. Det ger mig tillfälle att komma med lite tavlor till båda mina forna församlingar. Purmo där jag var kyrkoherde i över 8 år och Esva i 4 år. Så att jag är väldigt glad åt det där, att få komma med mina tavlor. Jag kan inte använda så högtidligt ord som konst, men mina försök att ge uttryck för det som finns i mig. Så att jag vill tacka främst för det nu, i allra början. Så får jag fråga så här också, jag har förstått att du har haft inom Nykarleby konstring del, ska vi kalla det hedersuppdrag. Har du visst varit ordförande här en tid? Ja, jag är ordförande, kanske är det nu 5:e året i följd, ungefär är det väl. Och så var jag då för några år sedan vald i årets konstnär och hade en ganska stor utställning i ämbetshuset där. Vi körde igång med dessa årets konstnär för några år sedan, och det är väl 7:e gången som bäst vi har där nu en årets konstnär som har utställning. Så att det har varit rätt trevligt med det. Under tiden som aktiv präst, har du målat alls någonting? Jag var 20 år präst i Helsingfors bland annat, och där hade jag tänkt börja riktigt på allvar måla. Skrev in mig i arbetarinstitutet där och hade till att ha en så fin lärare som Birger Karlstedt. Och blev god vän med honom och började så stort och tänkte att det här ska bli trevligt. Men så visade det sig att det var omöjligt för mig att hålla de kvällarna lediga. Så det blev på helst med den saken. Och det där, det är bara sporadiska saker jag har från den tiden i tabelväg. Utan det blev sen från 1979 egentligen in i Karleby. Och just den här utställningen jag pratar om i lite grann samtidigt då, klicka med dig om dig själv. Men så har du också visst på lut att du flyttar över till, blir det samma utställning som kommer över till SL? Blir det
Det blir nog samma tavlor, jo, men det kan hända att det inte kommer att rymmas så många i Esse som det blir i Purmo. Jag tänker försöka få in ett 20-tal i Purmo biblioteket. De har sagt ungefär så många har de haft där, de som haft utställningar. Jag tror inte att det nu ryms riktigt alla i Esse, men det är fråga om samma utställning. Ja, okej, jag tror att alla 20 ryms där, för jag har varit där och sett. Jaha. Men det får vi se. Det får vi se. Ja. Det är ju så att man måste ju betona det där. Egentligen tycker jag inte om det där att man betonar så mycket det där amatörmålare och professionella, men jag vill nog inte använda något annat än amatör och mitt målande. Men det där, jag tycker att det som för mig är god konst, så har jag definierat det. Det som för mig är god konst, det är det som ögat gärna dröjer vid. Det tycker jag är en god konst. Som blicken på nytt söker sig till, och man blir liksom inte färdig med det. Och så är det så att det är så rikt det där med att försöka fästa fram på papper sånt som rör sig inom en också. Är du intresserad av att se på en tavla som jag har med? Gärna det. Jag kan gärna titta på den och du får då gärna också berätta lite grann. Ja, vi ska inte tillkomst. Ja, vi ska kunna filosofera lite över den här. Jag tog nog med den här som ska också vara med på utställningarna, och det har blivit för mig en av de käraste tavlorna. Den kom till på det sättet att jag åkte längs en skogsväg. Och så såg jag då hur stormen hade farit fram och bland annat knäckt det här gamla trädet här. Jag hade ingen kamera med, och jag hade inte skissblock med heller. Men jag gjorde som jag brukar göra ibland, att jag matade in, så att säga, i bakhuvudets dator vad jag såg. Och så fort jag kom hem så skissade jag upp det jag hade sett. Och så växte det fram den här tavlan. Den har varit på en utställning i Kalleby, och den blev nog ganska mycket omtyckt, om jag får säga det. Och du undrar kanske vad det ligger för filosofi i det här. Jag tycker mig se någonting så att säga lite speciellt över den här stammen och grenarna. Har en speciell form samtidigt som ljuset ovanför stammen. Jag kan ana mig till saker, men kanske är det bäst att du själv berättar. Ja, det har blivit lite något sakralt över den här så småningom. Ja, det är det jag tänker. Först kallar jag den helt enkelt stormoffer. Så heter den när den hängde då där. Men mer och mer så har den blivit ett självporträtt. Och jag ändrade dess namn till det där Kyrie eleison, Herre förbarma dig. Och det är ett självporträtt. Så där känner man sig ibland när man är lite krossad och lite ner, och det är besvärligt. Så det är armarna som är sträckta upp mot ett ljus som man hoppas få hjälpa. Det var någonting i den stilen jag var inne på. Att ja. Det är den här sakrala tanken har kommit in där då. Så att så har den kommit till, och på det sättet har den blivit väldigt kär för mig. Jag vill inte lämna den ifrån mig så länge jag lever. Det här var, vill jag minnas, en liten bäck. Men jag glömde att sätta in det blå från himlen i vattnet här, så att nu liknar det kanske lite mer en väg. Men man får ta det som det är. Jag tycker att det är budskapet kanske som då är det viktigaste att komma tydligt fram. Om det sen är så att säga den övriga bakgrunden som jag tycker att du har. Det här är nu då en akvarell. Det här och en av de cirka 20 verk som jag kommer att försöka hänga fram i Purmo. Har jag förstått det rätt, så är det största delen akvarellmålning. Det är största delen akvareller, men några ändå olje också målningar. Och någon, eventuellt någon pastell också. Mm. Men det är akvarell som jag mest sysslar med nu för tiden. Så det här kommer nog att se ifrån. Visst var det den 9 vi öppnade? Alltså och hela den här månaden då? Jo, januari till slut, jo. Biblioteket
i Bor. I Lillby, jo. Så blir det. Nu sitter jag här då med Lilian Jull här framför mig, bredvid mig rättare. Och hon ska hålla en utställning med fotografier här i biblioteket på Center. Och jag lite fotografier in kanske mitt, så kanske jag behöver fråga kanske lite mer av Lilian här om det här med fotograferandet. Är det svårt egentligen? Nej, inte det något svårt. Är det faktiskt så där enkelt att det är bara att knäppa och så? Nå, nu kanske man behöver veta lite vad man vill knäppa och det här. Och kanske ha någon sorts öga för det också, men att själva tekniken är ju inte svårt, det kan ju vem som helst lära sig. Jag är ju inte alls något tekniska med jag annars. Hur många bilder kommer du ställa ut nu? Jag har 12 bilder nu här i biblioteket och det här, det är liksom ett block av de bilderna som jag hade på min utställning i somras. Ja, att jag har plockat, den fanns på Skattagalleriet i Augusta. Ja. Och ska vi säga så här också, har du någon speciell, någonting speciellt som du vill visa via dina bilder? Visa på? Ja, no, jag har ju tänkt kring bott hela mitt liv i Jakobstad, så gott som. Och det här, klart att man fotograferar ju det som ligger nära. Så att jag fotograferar ganska mycket stadsbilder och ganska mycket ungdomar. Mycket rockmusik, för det har jag sysslat med liksom sådär. Du är ju själv ung och kanske rock. Ja, no, rockfantastiskt nog. Rockåldern. Ja, no, nu börjar jag vara lite jag. Det får nog leda mig att fråga också att egentligen kanske inte allihopa känner dig direkt på det här sättet, att jag har sett dig på stan eller kompis med dig och så vidare. Mm. Kan man fråga så här, vem är du? Jag är som sagt född i Jakobstad och har bott i Jakobstad hela mitt liv och bott i Feboda bland annat. Och jag håller på med allt möjligt under åren. Nu jobbar jag för tillfället på fotoateljé och har gått där som lärling, så jag har blivit färdig som fotolaborant. Annars sysslar jag med, förutom fotografering, så jag är aktiv i den här föreningen för levande musik i Jakobstad, här Forte. Så det tar upp mycket tid då. Och just därför då så fotograferar jag mycket rockmusiker, och jag tycker ganska, de fascinerar mig, de här rockmusikerna, för jag tycker att det är så tufft att de vågar. Det är fart över dem. Ja, och att de vågar vara som de är och sätt hemskt mycket pengar på utrustning utan att veta om de överhuvudtaget någonsin kommer någon vart med det de håller på med. Jag beundrar det verkligen. Fotograferingen kanske lite då tryggare än deras. Det är nog tryggare. Investering. Ja, fast inte blir man nog rik på det heller. Nej, inte på det sättet, men nej. Det är inte så stora pengar som än. Nej, det är nog sant det här. Men det är hemskt roligt. Och just det där att ströva omkring med kameran på stan och se vad som händer. Det är ju det att som fotografering skiljer sig kanske därför liksom från andra, ska vi säga, att måla tavlor eller någonting sånt. Så att man måste ju vara med där det händer hela tiden. Men spring omkring. Men samtidigt behöver du inte vara så länge på samma plats. Det går ju fort. Alltså det är ju en konstform som passar sig som den som är otåliga som jag. Sen du har hittat ditt motiv, så är det inte riktigt, kan jag tro, så stora förberedelser. Och bilden måste tas när den händer. Ja, och ljusförhållandena som det kan ju ändra på några sekunder. Alltså det gäller att vara snabb. Men sen i det skedet då man liksom kommer så långt som till mörkrummet, så då gäller det att ta det långt. Det är där som det börjar. Där ska det då formas, ja. Och det är hemskt intressant det också. Jag ska väl säga så här att nu önskar jag lycka till med den här utställningen. Tack. Och jag hoppas faktiskt att vi får en hel del besökare också. Ja, vi ska hoppas det. Vi kan ju säga så här att det är ett bibliotek, så det kan ju inte undgå det. Jag menar att du stannar upp där innanför dörren och tittar. Ja, det är roligt i så fall. Så har vi sen också här i Pedersöri Överesse bibliotek i januari en utställning som då heter Liv på stenar. Och det är Marjatta Nooriseva som då ställer ut grafiska saker. Nu har jag här också en liten katalog som då berättar att det är 15 olika konstverk som ställs ut,
och det är i två olika tekniker. Det är då mezzotinta, den ena, och den andra tekniken är då torrnål. Det här är då metallgrafik som det handlar om, en mycket tidsödande konstform. Det går till, kanske ska vi se på det sättet, att det trycks från en metallplåt, numreras då sen i begränsad upplaga. Det gör i sin tur att grafiken blir något billigare än annan konst. Så har vi också här i depocenter då en konstgrafisk utställning som är från Österbottens museum, deras samlingar, så också den som fanns och finns i Överessi. Båda är från Österbottens museum och turnerar i bygderna. Och nu är då turen kommit till Pedersöri för det här. Den här som finns nu i depocenter så är då finländsk konstgrafik 2. Så heter den här katalogen också som jag sitter och lite bläddrar i. Och där är flera tekniker inom grafiken representera, och det är också flera av konstnärerna. Där kan jag ta och plocka ett par tre namn av flera stycken. Det är totalt 19 arbeten, och en av kanske då banbrytarna, Augusti Tuhka, Ina Koliander, Guy Frisk, Lauri Ahlgren och det är några till. Det här är då största delen metallgrafik, men några också serigrafier, och det är träsnitt, en par stycken också. Det här som vi har närmast här och kan få i bild, det är då färggrafik, och det är akvatint etsning.